clear it flat. Nu är det dags. Jump Jönköping. Nu drar vi. Välkommen till dagens vlogg. Idag är vi i Jönköping och ska in på jump här. Ja, det är nice här. Det är tredje gången vi åker på en sån här jump-invigning, så det är ganska nice. Kom tyvärr inte först idag som vi har gjort de andra två gångerna. Det här var ju faktiskt före alltså, det var ju så himla otur. Men de har ju suttit, hur länge har ni varit här egentligen? Fyra timmar. De har suttit där och kampat utanför och hade värsta så här campingstolarna och filter. Vi köpte fika och godis för 200 kronor. Ja, de är riktiga ordis, de var bättre än vad vi gjorde. Så nästa gång så får vi köra rejält alltså. Men vi är i Jönköping. Husvagn och tält utanför. Ska vi ta med oss en husvagn nästa gång? Det blir säkert en husvagn nästa gång då. Ja, men i alla fall nu är jag här på Jönköping och vi ska snart dra in. Vi har stått här och köat utanför typ i en och en halv timme typ. Och det kommer bli ganska så fett. Så varför inte hänga med oss? Eller därför ni är här så nu kör. Bara 10 minuter kvar nu. Ja, det börjar bli kallt ute då. Benen skakade så fasen alltså. Men det är bara 10 minuter kvar som sagt, så vi håller ut. Snart är det dags. De förbereder med ballonger där inne och skit. 9:20, en kanske klockan. Jag kan knappt ens hålla kameran för att det är så himla skakigt alltså. Jag tänker vi syns där inne för jag kan knappt prata. Lite kommentarer på hur det går än så länge. 5 minuter kvar. Jag är så jäkla hypad så jag kan inte knappt prata. Snart är det dags alltså. Gearet uppe. Smoken preppar du då? Och sen. Kolla, jag rappar Gravity Bros idag liksom. Stå på baksidan också. Nice. Men nu kör vi flip snart va? Det är dags, det är typ 5 minuter kvar eller någonting. Såhär 4 minuter till och med kanske. Ja, men vi syns när vi sticker in eller? Kolla, nu ska vi göra såhär. Nu är vi i parken, ja. Visa upp din bäst. Ice. Det är bara några band än så länge. Det kommer att fyllas på så här. Hela wristen full med band sen. Ja, den här gången var det Olle från Linköping. Örebro var det Elin som hookade upp. Har du något trickgold? Trickgold, så jag skulle gärna vilja göra tripfront. Jag har gjort det en gång innan, vi har inte haft med det i någon vlogg. Men om ni följer mig på Instagram så har ni sett att jag har gjort tripfront på snowcamp en gång. Så där skulle jag gärna vilja göra här också, men det är jäkligt äckligt bara. Och som säger lite kall om tårna från när vi var där utomhus. Och där var sjukt kallt. Så just nu liksom bara kör lite chilltryck tills tårna har fått tillbaka liksom all känsla. Just nu håller de på att få det, de sticker lite men snart så är det liksom färdigt. Det är ingen idé att säga namnen på tricken en sån gång liksom. Det är bara kört. Kör ett trick bara. Nej, det gick tyvärr inte. Det kan inte gå alla gånger. Nej. Det är alltid så med någon kollar. Ja, det brukar vara så. Alltid när man filmar så gör man inte trycken. I live går det inte fuska. Nej, då går det inte fuska. Du kan få en till chansen. Ja, jag får göra något snyggare sen. Breathe ut. Nervös. Jag har aldrig gjort en dubbel från varken vage eller någonting. Alltså. Idag blir det. This time I will do it. Yeah. Ja! Jag vet inte, alltså fy fan. Det här var ett av det äckligaste jag gjort i hela mitt liv. Titta mitt natt. Wow! Olle, vart är du? Jag satt i. Jag tror jag ska preppa inför dubbel kaboom. Jag ska dra kaboom gång 3, jag suger på kabooms. Ta lite mer höjd bara, för nästan stöning det där. Det är dags för kaboom gång 3. Jag kaboomar som en babian. Så är läget. Jag satte faktiskt gång 3 förut. Hyfsat bra. Så jag kör den nu. Ja, där är jag. Lite
sketchen. Vi har typ bara hoppat på Supertramp idag liksom. Vi måste testa den delen. Vi kör runt under parken alldeles här. Lite såhär house tour. Du kan ju visa Jump Tower bara. Jump Tower ner till airbag. Det är sjukt. De här är fan fett för de kommer jag castaway ifrån då. Det blir att testa sen. Lite free running i vårat tramp session då. En tripod ducks. Yes! Så är paratentet och Joel också. De är äckliga då. Jag ska bara testa att känna på. Den här är läskig. Ja, där är pulsen. Nej, inte igen. Du har ju lite protection på plåstret och något. Det är sönder. Japp. Du vill ta nytt plåster. Har du nytt plåster? Kolla iväg nu om ni inte är så här sugna på att kolla på ett blodigt sår. Lite äckelpäckelvarning här. Alltså. Det är lite blodigt. Kolla iväg om ni känner för att inte kolla på blod. Men ni som gärna gillar sådana här, ni kan ju fortsätta kolla liksom. Ja, det finns sådana här som gillar skräckfilmer. De bara, oh, blod. Det här hände ju som sagt när jag gjorde dubbelkoddy. Men alltså, det är bra att Jan Pahr sådana här första hjälpen skit. Jag ser nästan mest här vid Supertrampen. Ja, det är ju där man skrapar upp det. Perfekt. Så som dit. Supersnyggt. Det ser ju ännu mer jibb ut. Om man ska ha lite så här tejp på knäna, då ser man ut som en riktig krigare. Så nu har vi kört Supertrampet ganska så bra tag ändå faktiskt. Vi hade tänkt dra och käka alldeles strax, men innan så tänkte vi testa G-tramp-delen. Ja, här kan man också köra massa feta grejer. De har en riktigt lång tramp här alltså. Men att typ hela tramp-delen så här, finns det en lång tramp som täcker hela så. Så den kan vara ganska nice att köra tandling och sånt på lines. Ska vi dra till den nu eller? Ja, det ska vi kunna göra. Vi drar dit nu. Fuck no. Nej, jag ger upp. Shit. What? Jag hade för mycket fart. Jag skulle göra det om dagen men så missade händerna. Det gäller vi börjar få lack på energi. Jag tror vi drar till Max och käkar. Ta lite lättare. Jag tror det är ganska gott. Sen efter käket så ska vi visa er runt lite mer i parken. Efter det så drar vi en feta överdrag. Ja. Bättre kan det inte bli. Eller vi ses på Max tror jag. Vi kanske filmar lite käket. Ja, vi drar till Max. Ja. Okej, så nu ska vi dra och käka på Max har du tänkt. Börjar bli ganska hungrig efter att ha varit där inne i... vad är klockan? 3 timmar har vi varit där inne. Och mer timmar kommer det bli. Därför började vi få lite käk i oss tänkte vi. Så då ligger ju Max här precis runt hörnet så ska det bli ganska gött att käka där. Med tanke på att liksom det är öppningsdagen så antar jag att ganska många vill käka här på Max alltså. Jag måste se hur jag ser ut. Jag ser väl ut som... Eller du ser ju roligast. Ja, jag ser ju snygg. Du får fan gå in själv. Du kan inte gå in så där. Bro, det ser ut som du har kommit till cirkus maximum. Ja, swag. Kör en, liksom, en hel bodyview liksom, för kameran. Gör en snygg pose. Ser liksom, jag är helt fullt däckad ut. Förutom att jag inte har några byxor då, men annars är jag ganska... Eller jag har ju byxor såklart, jag ska inte gå in utan byxor. Då blir min hud slängda tror jag. Jag får inte käka idag. Fanns ju någon såhär vegansk som var fan fett god. Det var liksom bara popknock alltså. Den här är så jävla god alltså. Alltså halloumi som hamburgare, det är fan fett gott ändå. Det smakar som kött, fast inte är kött. Om man inte vill ha mål. Ja, nu fick jag ett mål ändå. Men... Vi ska ha en milkshake. Ett stor vaniljmilkshake. Oj. Jag är inte så jävla sugen på pommes, men det finns ju fiskmåsar utanför. Så det är... Kör din då. Jag visar er hur man tillagar något gott. Där snackar vi grejer. Season bacon, den är god. Lyxdryck. Lyxdryck, en lyxshake. Det är så alltså jävla god. Kör på den. Jag vet inte hur stor den är, men det skiter vi. Lyxshake, jord, season bacon. Ja, men vi är klara. Mitt tur att betala. Nu stänger vi av videon. Ja, för där får ni inte se. Det är hemligt. Hur smakar det? Ja, det smakar gott faktiskt. 10 av 10. 7 av 7 om vi ska köra på vår egna skala. Det är gott. Nu är det klart. Ja. Jag tror allting skulle bli sådär. Förutom programmet. Det står där, ja. Man kan inte göra det rätt hela tiden. Nu ska vi i alla fall dra tillbaka. Vi syns där inne. Yeah. Ja, nu är vi tillbaka in på Jump igen. Och nu ska vi ta den här rundturen som vi snackade om. Vi kör lite den här foam pit-delen nu ska vi ta. Så vi börjar med tornet, sen kör vi lite på trampen. Sen kör vi vidare mot nästa station. Nice! Nice! Jag kör en tilt-up från Kev. Vart snabb va? Ska jag göra castaway? Jag är inte bra på det. Är det svårt att göra castaway här? Ja, oh, det är bra försök. Fullsen! Fullsen! Den där var straight face plant. Men ingen nacka. Så jag antar att jag kommer runt va? Man typ hoppar ut och sen kickar in i sideflip. Yes. Ja, nu måste vi gå och byta batteri. Okej, nu är vi runda nummer 2 på samma runda fortfarande med Big Airbag. Nu ska vi testa lite här, se vad Jump Tower har att erbjuda. Vi går upp och känner på Jump Tower, vi har aldrig varit på sådana förr. Det här var faktiskt lite läskigt. Fusen. Nej. Där är det. Kör en tripod flip, landade utan händer. Den där var cleanast idag. Easy. Fortsätter på konstiga tricks. Kör en ass back och sen en ass full twist.
Det är för easy. Jag bör också göra lite konstiga trick. Det är roligt att göra konstiga trick, sådär. Japp, det är någon som kör dem. Nej, det är såhär, alla bara bredvid bara, hur gör du det här? Jag måste träna på dem, de är värdefulla i Game of Thrones. Och jag näckade förut, det kanske inte det jag sa. Lite ont, men det stoppar oss inte från att hoppa vidare, så nu kör vi vidare. Yeah boy! Okej, nu har vi gått över från Supertram till airtracken. Vanlig airtrack som finns överallt till alla jump. Vi kör lite chill just nu, för mina ankle känns inte så bra. Testa såhär, ballout roll typ. Det var full sand med sketchkört. Nice ändå ju. Jag ska köra en counter slide på den. Nice! Nu hoppar jag nästan utanför. Men två i alla fall. Nej, ja, bättre än den. Okej, jag ska försöka ställa kaboom double full. Den är knepig alltså, den är jättelustig. Det ska gå, för jag var nästan nära. Eller jag var nära på att landa förut. Liksom, jag kom på fötterna och sen bara flög bakåt. Men så blir det ibland. Vi kör till försök. Sova nu. Inte än. Kör vi. Vad tyckte jag också. Försökte jag verka loss nu, men vi är drygt 9 timmar in och torra i halsen. Så nu blir det att ta dricka och sen är det hemfärd. Det ska bli skönt att komma hem med, men det har varit sjukt rolig upplevelse. Det här är något vi kommer besöka ännu mer, alltså. En skön hall. Det var fett roligt att komma hit och jag hoppas att vi kan göra mer sådana här grejer. Det är faktiskt ganska, det är det roligaste som finns nästan, att gå hit varje så här öppning och liksom testa ut parken. Det är sjukt nice alltså. Så jag hoppas att vi kan göra det fler gånger. Yes, nu ska vi då hem. Kommer sakna Supertrampen. Jag gillar färg. Det är mer här än Linköping. Men Linköping har sina specialiteter. Ja, nu drar vi fan hem. Okej, då passar du. Tänkte avsluta dagens vlogg, eller hur? Yes. Ja, det har varit en fet upplevelse. Ja, det här var faktiskt riktigt roligt idag. Alltså. Hoppas verkligen att vi kan göra så här fler gånger. Vi kommer självklart besöka Jump i Jönköping fler gånger. Ja, det ligger ju inte så långt bort härifrån ändå. Liksom. Det är en timme, så det är inte så långt ändå. Stort tack till Jump för att vi fick vara där hela dagen. Det var riktigt häftigt och ja, som sagt, jag hoppas att vi kan göra det fler gånger. Ni ska öppna fler parker såklart. Kul att träffa alla som var där, Jump-crewet och alla som står utanför i kön. Nej, som har fungerat. Jönköping. Jag älskar en dialekt. Ja, alltså er dialekt, den är så skön. Vi har kommenterat det hela dagen bara. Det är så en himla skön dialekt den var. Ja, i alla fall. Jag hoppas att ni från Jönköping tyckte om den här videon. Och alla andra. Och alla andra såklart också. Ni från Jönköping, ni måste ju slå alla andra i likes liksom. På Örebro-videon har vi typ så här 70 likes. Kan vi slå det i den här videon tror ni? Och views kanske. Vi har typ 5,8 views på Jönköping tror jag. Ja, 3,2 typ... på Örebro. Ja, då har vi nog tror jag. Slå den här med 6000 vill jag se. Kommentera gärna vart ni är ifrån så kanske vi kommer dit någon gång. Hoppas att ni gillade videon. Och om ni har gillat videon så trycker ni på gilla-knappen. Om ni inte gillar videon så då fattar jag inte varför ni inte. Ja, jag förstår inte varför ni har kollat så här långt om ni ogillar den helt ärligt. Nej, då är ni ju fans liksom. Så då kan ni lika gärna trycka på subscribe-knappen. Och ring din bella. Ja, då finns det bara en sak kvar att säga, eller hur? Syns i nästa video! Älskar det!